4, 5, 6. Jag satt här om dagen och läste min tidning, en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter en har tagit slut. Och så jag en bild av en flicka med en skådskjuten kråka i famnen, springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar, hon springer på taniga ben, och hon bönar och ber, och hon hoppas och tror att det inte ska vara för sent. Hennes hår är så ljust, hennes kind är så flämtande röd, och kråkan är klumpig och kraxande svart, om en stund är den alldeles död. Flickan hon springer för livet hos en skådskjuten fågel i famn, mot trygghet och värme för dig som är riktigt och sant. Och hon springer med fladdrande lockar, hon springer på tåniga ben, för hon vet att det är sant, det är som pappa har sagt, att finns det liv är det aldrig för sent. Jag började darra i vånda och nöd, jag skakar av rädsla och skräck, för jag visste ju alldeles tydligt och klart att det var bilden av mig som jag sett. För mitt hopp är en skådskjuten kråka, jag är ett springande barn som tror det finns någon som kan hjälpa mig hem, som tror det finns någon som har svårt. Och jag springer med bultande hjärta, springer på tåniga ben, och jag bönar och ber, fast jag egentligen vet att det är alldeles redan för sent. Tack, vänner.